Hej och välkomna till Fiske på Beringens hav. Aha, glömt agnarna också. Ja, hopp. Vad tog sen spelaren här? Så var det med det. Tror att jag hade gjort det redan. Ska se här. Tror att jag vill ha den där. Så. Nu ska vi se om det går bättre. Eller inte. Så. Testa med koja då. Eller kolja. Det måste vara korrekt. Ta den här vägen. Ska se här. Nej, den vill jag ha. Den var det. Ja, nu kan inte jag fiska efter den nu, krabbor. Nu så. Jag kommer bara som en långrev och ingen nät. Och sen kommer jag gå över till krabbfiske. Fast inte rätt avsnitt. Det är längre fram. Ska se hur mycket det kostar sen. Jag älskar träbåtar. De är så fina. Är de. Oh, här var fina krabbor. Chansar. Sjö 27 augusti,
2017. 6114 kronor har jag kvar. Jag kanske har fel bete på kroken. Här var jättefin ställe, såg jag. Gör ett försök. Ooh. Jackpot. Första gången jag ser så här många fiskar på skärmen. Faktiskt. Och det är i centrum, inte riktigt heller. Jag knappt fortfarande. Jag vet att jag drar mer bensin. Eller diesel. Där framme har vi den. Lugn och fin sjö just nu. Gud vad länge sedan man gjorde det här. Ah, 12 stycken. Den där handsymbolen stör mig.
Tror inte jag får plats mer. Vad det jag misstänkte. Hur var det då? Där är den ju. Det går bra än så länge i alla fall. Så. Måste åka tillbaka till hamnen. Var inte riktigt väl planerat. Det var mycket trafik. Där nere har jag den. Gud vad fint de har gjort här. Sådär. De har verkligen varit på bra. Det ska jag inte göra, jag ska inte kalla på hjälp. Kom igen nu, fortare. Fortare, fortare, fortare. Kom igen nu. Kom igen, kom igen.
sälj. 79 000. Vad dit jag skulle. Nej, jag hade redan fullt. Jag hade inte alls det. 95. Ah. Vad är det här för... Du. 4. Aha. Ah, ja. Måste ut och hämta mitt andra. Jag tror att backa ut eftersom jag för den är formad på det viset. Ah, nytt certifikat, tackar. Jag har tyvärr inte råd just nu. Jag har ingen lust att låna heller. Så. Jag kommer gå efter trean. Kommer jag göra. Ligger de så tätt ihop i alla fall. Jaha. Jag plockar upp den i alla fall. Fyra stycken, okej. Okay.
Det är en fin summa i alla fall. Jag skulle nog vänta till det var grönt. Men jag vågar inte. Nej. Varför visar en kul för? Jaha, varför jag låg över den, över linan. Förklarar ju saken. Lugnt vatten. Kan vi börja rensa lite fisk. Så.
Nu kommer gå skogen. Aj, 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 aj. Och det vill jag göra också, sälja allting. 31 000. Nej, vad säger jag? 31 000. Jo, oh, 31 000. Vad mille va? Siktar på att köpa. Så kan man lägga kräftburar. Har inte råd just nu. Ska se här. Jo, men jag tar den här lånet så har jag det. Men det gör inte jag nu. Det kan jag göra i nästa video. Köpa den där båten. Och så får ni kommentera om ni vill se vidare. Tumma upp. Och får ni även prenumerera också. Så syns vi och hörs vi i nästa video. Hej då!